Jaha! Det är en liten unge här. Det är därför jag har varit attackerad. Det är så jävla läskigt. Varför kommer den till mig för? Vet du, jag kommer igen. Ja, gärna. Jag glömde nyckeln i dörren. Varför? Hopp, hopp. Är det nu eller aldrig, eller? Okej, okay, jag gör det. Vad läskigt!